Nu är Finlands Jesus tillbaka i ett helt nytt program för att styra upp svennefjollorna. Det här är gänget som ska läxas upp. Mannen som utger sig för att vara arg, men som är mesigare än ett mumintroll. Arga snickaren. Han försöker laga mat som Myllymäki, men ser ut som Tove Jansson. Ernst Kirchsteiger. Och sist, och faktiskt minst, fuskbyggarnas gudfader, Martin Timell. Jarmo lär ut handfasta och konkreta tips som alla riktiga hantverkare ska kunna. Okej, jävla fjollor. En takpanna har lossnat och det läcker som Isaksson. Vad tar ni med för verktyg då? Ja, en kopp kaffe såklart. Ja, resten av jobbet fixar vi på lackerna ändå. Jag tar fram en stor verktygslåda och så samlar jag familjen, va? Så gör vi en lista. Vi snackar ihop oss. Vi löser det tillsammans. Åh, hörni, en vattenläcka. Det behöver inte alltid vara det sämsta. Jag hade tagit med mig lite härlig krispig näve som jag köpte på loppis naturligtvis. Så jävla fjolliga svar! Självklart dödar man en björn, river av skinnet och lägger över läckan. Svenne jävlar! Jarmo undervisar också i kundservice. Eller som vi säger i Finland, onödigt arbete. Okej, du har byggt en bastu åt en jävla svennefamilj som inte är nöjda. Vad gör du då? Du får börja, jävla fuskbyggare. Ja, vad fan tror du? Jag skäller väl ut på lackjäveln som byggs snett. Sen går jag hem och tar en kaffe till. Kaffe? Det är bra. Så kan du krydda med lite kosken också. Ett tips. Ja. Åh, hörni, jag skulle baka ett litet härligt valnötsbröd åt familjen som... Käften, jävla särring! Och självklart syr Jarmo ihop liksäcken med några visdomsord. Okej, snickarfjoller. Vad har vi lärt oss idag då? Ja, att man inte ska bete sig som en jävla fjolle utan vara ett svin istället. Men det visste jag ju redan. Bra svar. Mer då? Ja, hörni, att ett enkelt och härligt mustigt valnötsbröd kan råda bot på konflikter. Jag vill ha pengarna tillbaka. Det här är ett uppstyrt. Du har ingen plan. Jag har inte lärt mig någonting överhuvudtaget. Nu håller du din lilla käft, din svennejävel. Det är en skam att du kallar dig för arg. Du vet inte vad arg är. Missa för satan inte Jarmos hantverkarskola. Sitt på dig, svenne! Ja, men det är en plan. Ja, det låter rimligt.